Och det gläder mig särskilt att kunna få visa upp vårt lugna lilla Malmö. Es un placer para mí el poder darle la bienvenida a Malmö. Under temperaturförhållanden som nästan borde kunna få er att känna hemkänslor. En una ocasión como esta, en que el tiempo nos depara la oportunidad de casi hacerle sentirse como en casa. Ja, mina kompanjoner och min kära hustru Charlotte. Mi querida esposa Charlotte, mis asociados y yo. Med tanke på de komplicerade förhållanden som idag råder i den internationella affärsvärlden vill jag påstå att vi inte bara kan känna oss nöjda över resultatet av dagens förhandlingar, utan även stolta. Ja. Ja. Du bränner inte upp dig bara. Mm. Tjurfäkting. Usch, vad räligt. Du, vänta. Jag byter. Jag byter telefon. Du, det blir hemskt dyrt det här. Gratis. Resebyråns telefon. Ja, men då blir det dyrt för dem. Nej då. Jag är lite upptagen av jobb. Här förstår du. Ja. Nej. Ja. Jag ringer igen. På torsdag. Ja, hej då. Ja, det är Månsson. Jag vill skicka skackade och jag är ledig. Ja. Backelund. Nej, herregud. Nej, skicka skacka. Jag kommer sen. Jag verkar vara kanödigt där nu. Hålla undan nu. Upp på trottoaren här. Nu går sin väg. Upp på trottoaren. Skacke. Du, vem är det som har släppt in pressen här? De var här från början. Satt i baren. Du, Backlund ska vara här någonstans. När inträffade det här? Omkring 8:30. Omkring? Ni vet alltså inte vad klockan var? Det hänger en klocka där. Jag tittar inte på den och den går före. Ja, er egen då? Den går också fel. Jag tittar inte på den heller. Ja, hur var han klädd? I grön jacka, tror jag. Tror? Ja, jag såg honom ju bara ett ögonblick. Vad hade han på sig för övrigt? Byxor till exempel. Jo, det hade han. Det är ni säker på? Ja, det hade väl verkat lite, ska vi säga, egendomligt annars. Om han inte hade haft byxor alltså. Kan han inte haft en revolver? I så fall måste ju tomhylsan sitta kvar i den. Jo, visst, självklart. Den andra kulan har gått ut här. Vi har letat igenom området utanför. Ni gick inte att hitta, så den måste ha hamnat i kanalen. Ja, vad ställer fingrar på er nu? Släpp fram polisbilen här. Du där, titta på dig. Ställer fingrar på er. Vi har ett handavtryck här. Men det är tveksamt om det går att använda för det är så suddigt. Sen gärningsmannen klivit ut här och i blomlådan har vi ett skoavtryck, men det är också dåligt för att det är så mycket blommor i vägen.
ASEA har fått en stor order på snabbtåg till Australien, nya kurdiska båtflyktingar till Gotland och värmerekord över hela landet. ASEA har enligt vad Ekot erfar fått en stor beställning av snabbtåg till Australien. Orden som säkrar arbetstillfällen vid företagets olika anläggningar i Sverige följs troligen av fler. Företagets snabbtåg har redan tidigare sålts till flera västeuropeiska bolag. Ja, vad bra. Hej pappa. Vi har just fått besked om att den kände finansmannen Viktor Palmgren beskjutits under ett restaurangbesök. Polisen i Malmö uppger att en okänd man kom in i stora matsalen på Hotell Savoy och avlossade en serie skott. Det här är ju mammas. Den skottskadade Hon bytte den mot espressoapparaten. Ja, det är en skilsmässa. Ska du inte ta det vigselringen förresten? Läkarna betecknar tillståndet som allvarligt. Ja. Gärningsmannen hoppade ut genom ett fönster som på grund av värmeböljan stod öppet och försvann innan Har du hört det här? ingripa. Nej, men det är nere i Malmö, det har inte jag med att göra. Hej. Vad har ni för instruktioner? Inga alls. Var finns den skjutne? Han är på sjukhuset. Ambulansen hann tid för oss. Är Skacke här? Ja. Det är bra. Vad har hänt egentligen? Man har blivit nedskjuten här inne. Kan ni gissa vem? Nej. Direktör Viktor Palmgren. Skacke. Can we go now? My wife isn't feeling well. Sorry. Beklagar, jag måste höra er som vittnen. Har ni hört något från sjukhuset? Överlever han? Det vet jag inte. Legitimation, tack. Legitimation, tack. Nej, nu får det vara nog. Förstår ni inte vilka ni har att göra med här? Nej, det är det jag försöker ta reda på. Hörni, vill ni höra en rolig historia? Jag Okej. måste berätta det. Jo, det var en man som kom till doktorn och medan han stod där och just hade tagit av sig byxorna så började han fisa så förskräckligt. Och så frågade läkaren då. Kom igen. Hur Det som länge, ska bli krokigt ska krökas i tid. hur länge har ni lidit av dessa väderspänningar? Frågade läkaren. Skål. Skål. Varför umgås ni poliser alltid bara med varann? Det blir enklast då. Ja, men i alla fall så frågade Precis, det blir läkaren. enklast så. Det blir mycket enklare för pappa att överse med den så kallade kamratandan inom kåren. En polis kritiserar nämligen aldrig en annan polis. Inte politik nu. Jo men hörni, lyssna nu då. Så frågar läkaren, hur länge har ni lidit av dessa väderspänningar? Så svarar han, lidit är det enda nöje jag har. Ja, det har jag hört förut. Ja, jag med. 10 gånger. Det blir bara bättre och bättre. Nu måste jag gå alltså. Nej, allvarligt talat till er. Poliskåren kommer att bryta samman inifrån förr eller senare. En sån ledning. Hade man haft en chans att skaffa sig ett heligt jobb så hade man ju lagt av för länge sedan. Varför tjatar han alltid om att byta jobb? Det är en gammal historia. Det var något ingripande. Det blev eldstrid och så råkade han träffa en kollega. Han dog. Hej då. Jo, det är det faktiskt. Det är lätt att säga nu, men vänta till jag har varit med. Nej, men hörni, nu ska vi inte snacka jobbet mer. Nu ska vi skaffa oss en riktigt ordentlig bakfylla till imorgon. Ja. När vi för en gång skulle lediga alla på samma gång. Och jag är minsann inte ledig. Bodil kommer jobba på min mage varje morgon klockan 5. Jag tar hand om Bodil imorgon. Bakfull eller inte, va? Du kan beteckna dig själv som ledig. Åsa? Lannat. Vad fan. Så här dags. 100 spänn på att det är partiråttan. Måla inte fan på väggen nu. Partiråttan, vem är det? Högsta chefen. Länspolismästare Stig Åkermalm. Ännu en akademiker som har halkat in bakvägen. Men har man inflytelserika vänner så?
Du vann. Det var Malm. Han vill tala med mig och det är nu. Jaha. Vad är det nu då? Är det om mordet i Malmö? Det vill han inte säga på telefon. Nej, då är det mordet i Malmö då. Du? Behåll hatten på. Kan de inte klara det här själva i Malmö? Är inte Per Månsson i tjänst? Jo då. Månsson är i tjänst. Men jag vill att du åker ner och hjälper honom. Eller rättare sagt tar hand om saken. Snarast. Allting talar för ett politiskt attentat. Ja, min avdelning sysslar inte med politik. Min uppgift är att klara upp ett mord. Mordförsök är det väl? Han är väl inte död än? Ja, mordförsök. Det här är en besvärlig, ytterst känslig historia som vi måste klara ut med det snaraste. Det är ett önskemål från högre instans att du tar hand om det här. Vad sysslar Palmgren med? Det är en hel koncern, det är vapenhandel, kemisk industri. Men har du druckit sprit? Så jag blev hitkallad mitt i en kräftskiva. Avfallsexport. Läkemedelsindustrier världen över. Inte helt rumsrena affärsmetoder. Hans kontakter med vissa länder kan ur svensk aspekt bli lite känsligt för att... Uttrycka det milt. För att uttrycka det milt. Du tar första flyg imorgon bitti. Var var vi? Ni måste följa det här från ert håll. Det kommer att smälla igen. Det brukar göra det. Det här är bara toppen av ett isberg. Halv 10-turen. Ja, precis. Och de har alltså godt mærke til ham, fordi hvis det er sådan et vejr, som det var, så bliver man da bare ikke stående ude på dæk. Og det gjorde han så. Og han blev stående sådan set halvdelen af turen, ikke? Plus, at han havde den der pakke, den der papkasse, den havde han så under armen. Det jeg ser lidt senere, hvor han så smider den over bordet. Og det er så... Ja. En kartong. Ja. Grön jacka. Ja, netop. Jag skulle behöva ringa Danmark. Ja, men hvis I kommer med den her vej, så må I gerne bruge den. Københavns politi, lufthavnen. Ja, hej. Nej, der er ikke set nogen mistænkt. Nej, der er stille og roligt her. Eller lunt, som I siger. Der er slet ikke flere afgange i kveld. Jamen hej. Vi kan låta våra dörrar stå öppna. På det sättet får vi liksom ett spaningshögkvarter. Har du någon teori, Benny? Ja, vad kan det finnas för motiv? Vi skiter i motivet tills vidare. Och koncentrerar oss på händelseförloppet. Alltså den person som sköt Palmgren hade bara ett par procents chans att ens klara sig ut ur matsalen efteråt.
Hans handlande fram till det skottet avlossas tyder på fanatism. Som i ett politiskt attentat? Just det. Men efteråt, vad händer? Mirakulöst nog så klarar han sig undan, men då handlar han inte längre som en fanatiker utan i panik. Ja, det är... Ja. Ja. Ja, då kan vi gå hem och lägga oss. Fallet är inte vårt längre. De skickar ner en man från Rikskriminalen. Din gamle chef, Beck. Vad betyder det här? Olika på brottsplatsen befintliga klockors avvikelse från rätt tid vid tidpunkten för brottets begående. Backlund. Från Nyköping. Så man dumpat honom här. Grattis. Välkommen ombord. Gärningsmannen har flytt utomlands. Hans fingeravtryck finns inte registrerat. Signalementet på honom är motsägelsefullt och ofullständigt. Ska vi lägga ner fallet? Var det där han försvann? Här. Hampus Broberg, 48 år gammal. Direktör inom Palmgren-koncernen, bosatt i Stockholm. Hans sekreterare Helena Hansson. Mats Linder, 30 år gammal. Direktör i firmaledningen här i Malmö. Jürgen Hoffman med hustru. Han är chef för företagets fraktavdelning. Bredvid Linder, Charlotte Palmgren, 33 år, hemmafru. Och så latinamerikanerna och tolken. Det är nyckelvittnena, men ingen av dem har kunnat ge en uttömmande beskrivning av gärningsmannen. Än mindre påstår att de kände honom. Kommissarie Beck, rummet är klart nu. Ja, tack. Ett vittne återstår att höra, en Edvardsson, korrekturläsare på arbetet. Backlund tyckte han var för berusad så han skickade hem. Vi har honom. Om en halvtimme. Alltså när du ringde till Kastrup. Hej Benny. Hej. När du ringde till Kastrup igår, han måste ha funnits där redan då. Han har stått där hela natten. Han lyckades komma med ett extra plan till Bromma. En markvärdinna som tyckte att han betedde sig underligt. Hon rapporterade, men polisen hann inte kolla planet innan det lyfte. Signalementet stämmer, han har grön jacka. Landar på Bromma om en halvtimme. Bob Smith heter han. Jag vill ringa Stockholm, va? Gunvar Larsson. Hej. Bob Smith. Är du säker på det? Ja, okej. Det fixar vi. Bob Smith. 12:20, är du med? 12:20, kom. Vi måste till Bromma. Nej, fan, vi är neta först. Här. Alla station! Polis, potatismord! Hallå där! Det sprack. Vadå? Köpenhamnsplanet. Vad var det med det? Sprack det? Radiopatrullen som skulle kolla passagerarna hann inte fram. Va? När polisen kom dit hade passagerarna redan gått. Men det är ju omöjligt. Tyvärr inte. De hann inte dit helt enkelt. Har du blivit galen? Det var faktiskt inte jag som skulle sköta det här. Faktiskt inte. Jag ringde ju för fan omgående. Solna-polisen hade en bil i Sumpan. Det tar ju högst 5 minuter. Vad hände? Grabbarna tycks ha blivit antastade på vägen. De var tvungna att göra ett ingripande. Ingripande?
Besättning Carl Kristiansson och Kurt Kvant. Bil 3, Solna polisdistrikt. Kristiansson och Kvant. Det kunde jag ge mig fan på. Jag förföljde de där idioterna. Se till att få hit dem omgående. Det här ska redas ut. Ja. En anmälan? Ja, men vad fan? Ja, koppla upp det då. Det var ju för jävligt. Hej! Jag har fått uppgift på alla Bob Smith som är bosatta i Sverige. Hur många? Ingen. Kan man leva med en kula i skallen? Det beror alltså på var den sitter. I vissa fall kapslas den in och patienten kan återgå till ett nästan normalt liv. Men i det här fallet är det nog tveksamt, jag är rädd. Charlotte Palmgrens hustru skulle finnas här. Ja, hon har åkt. Vart? Hem. Åkt hem? Also wirklich. Nein. Entschuldigung. Ja. Du ska veta att här kulan kommit in här någon gång strax i orbita. Ja, alltså vid där ögat sitter och gått rätt igenom skallen. Och den sitter väldigt nära hjärnstammen och det är livsfarliga strukturer så att säga. De är mycket ömtåliga. Och en patient i det skedet, i detta akuta skedet, är mycket dålig sjaska, alltså med dåligt blodtryck. Och rör man dem, i synnerhet om man börjar operera på dem, så kan det gå väldigt illa så man måste vänta och se. Och den här som du kallar akuta fasen, hur länge kan den vara? Ja, det beror på för att en sån kula går in här och den snurrar runt i vävnaden och sliter sönder och den där sönderslitningen skapar en massa svullnad i hjärnvävnaden och den kan öka eller den kan också minska. Så det vet man inte, det är de första dygnen nu som avgör det hela. Du, jag kommer strax. Förlåt, nej. Hallå? Ich hoffe, dass ich keine Problem... Att jag inte förorsakar några problem. Ist schon wieder in Ordnung. Ach ja, das ist meiner. Danke. Reklame. Ich bin Gastforscherin für Blutkrankheiten. Entrén ligger på Tvärgatan. Vänta ett tag. Är det inte hemska? Det är allt förbannat skönt. Men ta av de där larviga brallorna.
Polisen. Kan ni vara snälla och vänta några minuter? Det kanske kommer olämpligt. Nej, jag måste bara en sekund. Välkomna. Varsågoda, stig in. Jag är ledsen att ni fick vänta. Namnet är Månsson, kriminalinspektör. Det här är kommissarie Bäck. Välkommen. Ni kände alltså inte igen honom? Hur såg han ut? Det gick ju så hemskt fort. Jag reagerade inte förrän efteråt och sen kom den där förfärliga tanken att han kunde ha skjutit mig också. Ja, oss allihop. Han såg vanlig ut. Rätt enkel. Han hade en grön jacka och sen hade han sladdriga byxor i något syntetmaterial. Syntetmaterial? Det hann ni lägga märke till? Ja, jag är rätt intresserad av kläder. Den här middagen var väl närmast en affärssammankomst, eller hur? Ja, just det. De hade haft ett sammanträde tidigare på dagen men jag var inte med då. Jag var hemma och bytte om då. Jag var med tidigare på dagen vid arbetslunchen. Vet ni vad det här sammanträdet gällde? Affärer. Jag är inte så insatt i det där. Kände ni alla som var med på middagen? Ja, jag har träffat dem vid olika tillfällen. Nej förresten inte sekreteraren som Hampus Broberg hade med sig. Helena Hansson. Ja, det heter hon kanske. Henne har inte jag träffat förut. Är ni närmare bekant med någon av de andra? Nej. Direktör Linder till exempel. Nej, bara i samband med Viktors affärer. Bor ni här året om? Ja, vi har ju villan i Schweiz också. Och så har vi en representationsvåning i Stockholm, men där bor vi bara när vi är i Stockholm. Ja, vi reser en del och Viktor planerade att flytta delar av verksamheten till Durban. Sydafrika? Ja, men det har blivit så konstigt där på sista tiden så... Ja, den säljer vi nog. Fy fan. En röntgenbild av en kula. En spökbild. Och inget vapen. Storartat. Vad heter den där korrekturläsaren? Edvardsson. Han jobbar på Arbetet och bor vid Möllevången. En linjal. En 22. Det här blir konstigare och konstigare. Vem fan försöker skjuta ihjäl en människa med en 22? Ingen. Särskilt inte om det är överlagt. Ja, Sheeran dödade Robert Kennedy med en Ivy Johnson 22. Ja, det är riktigt, Benny. Det är bara det att han var fullständigt desperat. Han sköt vilt omkring sig, tömde hela magasinet. Kan ha varit en ren slumpträff. Menar de att han var amatör? Fast å andra sidan, det här med att det är en 22... Jag har hört att i USA så anses det som ett bevis på att den som skjuter är yrkesman. Lite snobbigt sådär. Att mördaren inte behöver ta till mer än vad som är absolut nödvändigt. Malmö är inte Chicago. Inte än. Möllevången. Möllevångstorget 3. Fast det var ju 2 skott. En ledmördare skjuter alltid 2 skott. Inte 1, inte 3. Alltid 2. Som i mordet på statsminister Palme. Så det var en ledmördare? Inte fan vet jag. Då är vi 2.
Ja, jag kan inte precis påstå att jag sörjer Palmgren. Känner du honom? Personligen? Nej, inte alls. Det är bara det att jag har egentligen aldrig kunnat med såna där typer. Hurdana då? Människor då, som skaffar sig pengar på vilket sätt som helst. Du satt ju bordet närmast. Hörde du något av samtalet? Det var ingen högre nivå på det samtalet inte. Damerna, de pratade om någon som hade opererat hängbrösten så att det såg ut som 2 tennisbollar som satt alldeles under hakan. Och fru Palmgren, hon berättade om något party i New York då, där Diana Ross hade varit. Och så var det någon som hette Mackan som hade bjudit på champagne hela natten. Något annat? Något mer? Ja, en av typerna, den där tysken, han hade en dotter då som hade sällskap med en neger i Paris och det tyckte han ju var för jävligt. Sen höll Palmgren det där talet och det var ju ett elände. Elände? Jag skulle precis till att beställa en jamare när Palmgren ska hålla tal. Så vad fan, då går hela personalstyrkan ut och tar paus. Så det var ett sånt jävla svassande hela kvällen. Nu vad fan, där sitter jag då. Va? Så segdra på den där gamla whiskyn jag har kvar. Ja, det var för jävligt helt enkelt. Jo, du såg inte vad det var för vapen han använde, han som sköt? Ja, en glimt såg jag. Det var... Jag vet inte mycket om skjutvapen, men det var en smal sak. Lång pipa och en sån där trissa, eller vad det heter. Roterande kammarstycke? Ja, just. Ja, tack ska du ha. Hej. Ja, välkommen tillbaka. Jävla lackej! Jävla terrorist! Vad står på? Läs det här. Palmgrens jävla företag skövlar skogen. Men Thomas, vi drar. Han tror det är 60-talet fortfarande, va? Hallå där! Vi bara vänta ett ögonblick. Direktör Lind och direktör Hoffman tar emot nu. Bägge två? Det var inte bra. Eller så är det. Välkomna. Vi är tacksamma att ni har agerat så snabbt och att Rikskriminalen redan är i verksamhet. Jag vet ni att jag kommer från Rikskriminalen? Genom er chef. Malm? Ja, just det. Länspolismästare Stig-Åke Malm. Så ni är säkra på att ni inte kände igen mannen som sköt? Ja, ganz sicher. Säger det namnet Bob Smith någonting? Bob Smith? Bob Smith? No. Vi är mycket tacksamma att polisen sätter in alla resurser på det här fallet. Som ni förstår är vi väldigt oroade. Ja, det är vi också. Viktor Palmgren kan vara den första i en
En serie attentat. Genau. Wir müssen an uns und unsere Familien denken. Vem kommer överta huvudansvaret för Palmgren-koncernen om... Ja... Charlotte, antar jag. Inga barn och inga andra arvingar. Ja, jag menar... Räknar ni med att efterträda Viktor Palmgren? Ja, det är ju en fråga för styrelsen. Direktör Broberg i Stockholm är betydligt äldre än ni. Alltså i företaget. Ändå har ni en mycket mer privilegierad ställning. Eller hur? Litar inte Palmgren på Broberg? Viel zu viel. Ja, anser ni att Broberg är opålitlig? Ja, det vill jag inte svara på. Har det förekommit kontroverser mellan er och Broberg? Ja. Vilka då? Det är en strikt intern affärsangelägenhet. Ursäkta mig, jag förstår inte vad det här har med saken att göra. Då får vi tala med direktör Broberg själv. Ja, ni kanske har något att invända mot att vi vänder oss till Hampus Broberg i Stockholm. Förlåt mig. Ingenting. Ert företag är och frakt. Ni antydde att det har funnits meningsmotsättningar. Palmgren anser att... Sie verstehen doch Deutsch. Ja, ja. Palmgren ist der Auffassung, dass unsere Flugzeuge ausschließlich unserer Firmengruppe zur Verfügung stehen sollten. Er hat etwas dagegen, dass wir sie an andere Firmen verchartern. Seine Geschäftsmethoden haben manchmal etwas rührend Altmodisches an sich. Var finns de nu? 2 in Kopenhagen, einer in Budapest und einer in Athen und der 5. in Kolumbien. Vad var det för typ av affärer ni diskuterade med era gäster från Venezuela? Sekretessbelagt. Om man i Caracas är beredd att för polisen uppge affärernas art så är det okej med oss. Men jag förstår inte vad det heller har med attentatet att göra. Miljöaktivisterna tycks inte gilla koncernens verksamhet. Finns det anledning att... Nej, de skjuter ju inte ens sälar. Eller? En 22. En Ruger. Ni har licens på den här. Naturligtvis. Men vi hade aldrig räknat med att behöva använda den. Det får vi hoppas. Spring Sie raus. Det var en sak till. I vilket förhållande står ni till Charlotte Palmgren? Jag känner henne. Hur väl känner ni henne? Behöver jag verkligen svara på den frågan? Nej, jag frågar i alla fall. Vad är det ni vill veta? Om ni har ett förhållande med fru Palmgren. Ja. Varför så ett förhållande? Ett sexuellt förhållande om ni nu vill veta. Vi brukar ligga med varandra för att uttrycka sig enkelt och på ett även för poliser fattbart språk. När träffade ni henne senast? För 2 timmar sedan. Är hon bra att ligga med? Är ni inte riktigt klok? Smart kille. Talar sanning när han vet att en vän skulle kunna avslöjas. Ingen av dem kände igen den som sköt. Jag också gjorde någon av dem det. Det var väl därför de var så nervösa. Hade inte varit idé att ta in 22 år. Ja, vi har ju ingen kula. Goddag. Vad fint att ni kunde komma. Goddag. Hej. Det var ni som skulle kolla den där utländska passageraren på det där flygplanet. Eller hur? Jo, vi kom för sent. Vi hann inte fram. Jag har inhämtat det. Jag har också förstått att ni befann er i Sundbyberg när ni fick larmet. Nu finns visserligen inte Sumpan med här, men jag skulle tro att det tar ungefär 5 minuter att köra därifrån till Bromma. Högst 10. Vad har ni för bil? Volvo.
En abborre gör 2 kilometer i timmen. Det är den långsammaste fisk som finns. Ändå skulle den med lätthet att kunna tillryggalägga den där sträckan på kortare tid än ni. Varför i helvete hann ni inte fram i tid? Vi var tvungna att göra ett ingripande på vägen. En abborre skulle förmodligen också kunna tänka ut en bättre förklaring. Ja, vad gällde ingripandet? Förgripelse mot tjänsteman. Och gick det till? En man som cyklade förbi ropade okvädingsord åt oss. Mm. Och detta hindrade alltså er från att utföra det uppdrag som ni nyss hade fått? Rikspolischefen själv har i ett offentligt uttalande sagt att varje form av förgripelse mot tjänsteman, särskilt tjänsteman i uniform, omedelbart måste beivras. Visserligen den potentat som ni just nämnde mycket välkänd för sina offentliga uttalanden. Men jag tvivlar på att ens han kan ha sagt något sin i helvete urbota dumt. Ja, hur löd de där okvädingsorden? Polis, polis, potatisgris. Jag gick alltså till så här. Ni stod parkerade i Sundbyberg. Jag hade just fått larmet. Då cyklade en man förbi och ropade polis, polis, potatisgris åt er. Ni tvingades ingripa mot honom och därför hann ni inte fram till flygplatsen i tid. Är det här sant? Just det. Ja. Det är lögn! Vartenda ord är lögn och ni vet dessutom om det. Ni hade stannat vid en korvkiosk. Då cyklade mycket riktigt en man förbi och någon ropade. Men det var inte mannen som ropade, utan hans son som satt i en barnsits på pakethållaren. Och han skrek inte polis, polis, potatisgris, utan polis, polis, potatismos. Han är nämligen bara 3 år och kan inte tala ordentligt än. Kan du veta det här? Jag vet det. Därför att den här mannen inte tolererade att stå där ute på gatan och bli utskälld i mer än 15 minuter av 2 grobianer i uniform. För någonting som ett 3-årigt barn hade råkat säga. Allra helst som det fanns vittnen. Jag har haft honom på telefon. Och stått här och bett om ursäkt på era vägnar i mer än 20 minuter. Ja, men... Jag orkar inte säga det en gång till. Buffalo Scout. FE Texas Ranger, FE Little Ranger, Hurter 22, Yama, Astra Cadix, Arminius, Rossi, Host Texas Marshall, Roger. Ja men herregud, tar det aldrig slut? Men är vapnet så viktigt när vi har mördaren, Bob Smith? Ja, men Bob Smith behöver inte vara den som har tagit flygbåten. Det finns ingenting som binder mannen som tog flygbåten till Köpenhamn med den som tog morgonplanet till Stockholm. Signalementet. Ja, men det här ser ut som vem som helst. Liknar ju till och med Benny. Är det en anhörig? Ja, just det. Hanna!
Ja. Ja. Nu är det inte mordförsök längre. Nu är det mord. Viktor Palmgren är död. Arminius? Ja. Ja, men är du säker? Ja, okej, tack. Den är ju med på vår lista. Ja, men är inte det någon sorts... Sportpistol. Så där som den här Skanåker använder när han tar medalj i OS. Nej, Skanåker, han använder en Ja, nu skiter vi lite i vad Skanåker använder, va? Hemlig. Hon var säker på Arminius. Ja, 100%. Hon kunde lika gärna ha sagt luftpistol. Arminius? Ja, den är inte så vanlig, men några av våra medlemmar har den. Conny! Tack så mycket. Det här är min privata, så den vill jag gärna ha ett kvitto på. Ja, det hade du fått även om det var arméns. Hallå? Ja, vad har vi för glädje av de här då? Det här är samtliga Arminius här i Malmö. Man skulle ju kunna provskjuta med dem och se om kulan kommer från någon av dem. Jag trodde vi var överens om att det aktuella vapnet låg någonstans i Öresund. Det är ju bara en hypotes. Det fattades sen, sa du? Ja, Erik Svenssons. Han var inte hemma. Vi har just fått veta att Charlotte Palmgren och direktörerna Linder och Hoffman har lämnat landet. Måste vi se till att hålla Broberg kvar. Ska du svara? Jag har ju semester. Aj, fan också. Ja, hallå. Ja, tjena, hej. Kan du vänta lite? Det är Martin. Ja, tjena. Ja, nej, det var ingenting. Ja, du, jag... Sluta. Ja, nej, det var ingenting. Du fortsätt. Inte du.
Ja, Hampus Broberg och Helena Hansson. Okej, jag ska... Sluta. Jag ska fixa det. Okej, det är bra. Va? Vad vi gör? Vi knullar. Hej. Vad herrans namn är det frågan om? Jag söker direktör Broberg. Han är inte här. Heter ni Helena Hansson? Nej, det gör jag inte. Vem är det som frågar? Ja, förlåt. Mitt namn är Kollberg, Lennart Kollberg. Kan jag komma in? Ja, visst, varsågod. Varför frågar ni om jag heter Hansson? Ja, jag trodde att ni var direktör Brobergs sekreterare. Ja, jag är faktiskt direktör Brobergs sekreterare. Men jag heter inte Hansson. Och ni var inte i Malmö i förrgår när direktör Palmgren blev skjuten? Nej, absolut inte. Jag följer aldrig med på några resor. Vi har en uppgift här som säger att direktören hade sin sekreterare med sig. Var i alla fall inte jag. Hon heter Hansson. Fröken Helena Hansson, det står det här. Ja, men jag känner ingen med det namnet. Men det är klart att det finns ju något som heter resesekreterare. Resesekreterare? När såg ni till direktören senast? Idag på förmiddagen. Han kom strax efter 10 och så var han väl här i 20 minuter ungefär. Fast jag ser att hans portfölj är kvar så han tittar nog in vid 4:30. Han brukar göra det. Ni har ingen aning om var han kan befinna sig just nu? Hemma antar jag. Hemma, det är på Lidingö det. Ja, Kederevägen 23. Har han familj? Fru och sen dotter på 17. Men de är inte hemma, de har rest på semester. Till Capri. De reste igår. God dag. Jag heter Lennart Kollberg från kriminalpolisen. Jag söker direktör Broberg här bredvid. Jag undrar när ni såg honom senast. Här ute har inte vi för vana att spionera på våra grannar. Jag känner inte direktör Broberg. Jag kan inte alls hjälpa er. Alltså, det var tråkigt. Men... Möjligen för er, men inte för mig. Vem har skickat er hit förresten? Skickat? Ja, det är väl ingen som har skickat. Jag har väl tagit mig hit för egen maskin. Polisen, vi skulle vilja ställa några... Satan! Vad har han gjort? Vad i helvete har han gjort för något? Taxi! Men det här Deventer, vad är det? Hallå? Deb. Go ahead, Deb. En på sidan. Tjena, Kollberg Rikskrim. Kan jag få... Vet du vad Go ahead Deventer är för något? Nej, jag... Young Boys då? Nej. Go ahead Deventer och Young Boys. Fotbollslag spelar i Tipscupen. Vi vet inte var de kommer ifrån. Tipscupen, du vet. Deventer möjligtvis. Go ahead Deventer. De borde ju rimligtvis höra hemma i Deventer och det är en stad i Holland. Fan. Det ska vara Rikskrim som har reda på sånt. Är de bra? Du, jag kom hit för att låna telefon.
Känner ni till någon direktör här ute som heter Hampus Broberg? Ja då, Kedjevägen. Bor man där har man gott om pengar. Vi har bara fint folk här ute. Har ni haft någon anledning att ägna er åt honom någonting? Nej. Vad ska du ringa? Broberg? Nej, jag ska till Krim. Det måste finnas någon vakthavande inne. Ja, jag tror vi chansar på Young Boys i alla fall. Ja, hej Lidingö här. Vi har en kollega som vill växla några ord. Vem var det? Larsson, Gunnar Larsson eller? Tjenare Gunvald. Det är Kolberg här. Hur har du det? Hur jag har det? Ja, vad fan tror du? Överhopad med knivskärningar, rån och slagsmål och galna nerknarkade 12-åringar. Och nästan ingen folk. Melander är på Värmdö. Rönn åkte till Arjeplog i fredags. Vad fan vill du? Palmgrenaffären? Aldrig i livet. Den har jag haft nog med obehag redan. Ja. Ja. Det tjänar ingenting till att du tjatar om det där. Det är inte mitt jobb. Vadå? Kedjevägen? Sa du Kedjevägen? På Lidingö? Vilket nummer? Okej, jag tar det. Bra. Grabbar, ni som verkar vara hemma i den fina världen. Vet ni vad en resesekreterare är? Resesekreterare? Det är väl bara ett finare ord för fnask. Förr i tiden så gick de ju under beteckningen fruar. Men som resesekreterare så blev de avdragsgilla. Behöver du en sån? Nej, jag söker en sån. Vad är med snusket för fan? Specialroten har varenda luder på data. Tänker du släppa in mig eller ska jag sparka sönder dörrjäveln med glasrutor och hela skiten? Hur kan du ha mage att visa det här? Är blekfisen hemma? Henry är på staben, hur så? Fy fan. Vad menar du? Precis vad jag säger, fy fan. Var har du till exempel fått den här vidriga jävla silverstrutsen ifrån? Vi köpte den i Lissabon under en kryssning. Och den kostade? Några tusen, jag minns inte så noga. Vad kallar du dig nu för tiden? Poliskonstapel? Kriminalassistent. Pappa skulle vända sig i sin grav så du har inte ens lyckats bli kommissarie eller vad det heter. Hur mycket tjänar du? Var det du som skickade hit den där andra polisen tidigare idag? Nej, faktiskt inte. Men det gäller samma sak. Ja, men jag har redan sagt att jag spionerar inte på mina grannar. Sluta åbäka dig, lillan. Du är nyfiken som en hummer, har alltid varit. Berättar du vad du vet om den där Broberg? Annars... Annars vad då? Annars ska jag ta med mig 2 uniformerade konstaplar och gå omkring i varenda villa här omkring och berätta om min syster som är så jävla korkad att jag måste be andra människor om hjälp. Vilken jävla revolver? Jag har väl ingen revolver? Jag talar om din Arminius kaliber 22. Vad fan snackar du om? Vad fan är frågan om? Dels vill vi veta vad du har ditt vapen och så vill vi veta vad du gjorde i fredagskväll. I fredags var jag i Köpenhamn med Karin på Montmartre. Ja, så det var det. Ja. Så Karin, det är din flickvän? Ja. Vad fan är det för vapen ni snackar om? Du, vi har din vapenlicens. En Arminius 551 341992. Tillståndshavare 63 05 23 00 30. Erik Svensson. Var är vapnet? Du? Ja? Jag är inte Erik Svensson. Jag heter Thomas. Hans familj reste igår. Det vet jag redan mer. Sen sålde han tydligen bilen. Och sen var en mäklare här och tittade på huset.
Hur vet du att det var en mäklare? Jag hörde delar av deras samtal. De skakade hand och Broberg lämnade över nycklarna. Sen eldade han i öppna spisen. Det rök i flera timmar. Det var ju lite konstigt. Bra syrran, du skulle bli en bra polis. Jag skulle inte ha sagt ett ord om inte du använt dig av hot och utpressning. Nej, det är klart. Och för mig får det gärna dröja 10 år till innan jag ser dig igen. Promise. Hej då! Hälsa Blekfise! Säg inte någonting till Erik att Thomas och jag att de är bästa vänner. Vi ska inte säga något till Erik, men vi vill gärna veta var han finns. Och han finns någonstans. Ja. På sjukhuset såklart. Vad lider han av? Hepatit C. Kan man vara säker på att han var här i fredags? Han har varit i det tillståndet i 3 månader nu. Är det hans far? Ja. Här har vi henne. Hansson, Helena Hansson. Den där tjejen känner jag igen. Vem är det? Polisen. Jag har redan berättat det lilla jag vet för polisen. I Malmö. Det gjorde jag samma kväll. Ja, just det. Det här gäller några kompletterande upplysningar bara. Jag har lite bråttom nu. Det tar inte lång stund. Direktör Palmgren, kände ni honom sen tidigare? Nej. De andra i sällskapet, var ni bekant med dem? Bara direktör Broberg. De andra hade jag aldrig träffat. Men det här har jag berättat för polisen redan. Ja, just det. Men Broberg, honom kände ni sen tidigare? Ja, han har tagit mina tjänster i anspråk förut. Vilken egenskap befann er i Malmö? Som sekreterare förstås. Du är inte mer sekreterare än jag, drottningen av Saba. Vad menar du? Du vet, jag är inte från Rikskriminalen. Jag är från specialroten. Du kanske fattar vad det innebär. Vi har en hel pärm om dig. Du har åkt fast 15 gånger de senaste 10 åren. Det är ganska mycket. Det här kan jag i alla fall inte sätta dit mig för. Jag får fan rätt att resa vart jag vill. Med vem jag vill. Ja, visst får du det. Men jag är personligen mest intresserad av vem det är som rycker i dina trådar. Hur stort ditt arvode var och hur mycket av det du fick behålla själv. Tror jag är så jävla dum så jag berättar. Jag kan taxan. Du fick 5 000 skattefritt, gratis käk, övernattning, fria kondomer. Börja inte rota mina grejer va, utan tillstånd. Jag vet min rätt. Nej då. Jag vet också din rätt. Då så. Var är det mer? Hur fan kan en tjej bli snut? Vad helvete väntar du på? Inbilla dig inte att du kan sätta dit med ditt jävla. Ja, men vad fan tror du jag tycker? Jag har ju för helvete semester. Broberg verkar hålla sig undan på något hotell någonstans. Men sekreteraren sa att han skulle dyka upp på kontoret vid 5-tiden. Och det är antagligen sista chansen att sno honom. Ja, men för i helvete. Både Fnasket och den där Brogren Broberg. satt ju med vid bordet när Palmgren blev mördad. Ja,
Ja, hur fan kan de då ha något med mordet att göra? Ja, jag vet inte det. Det verkar jävligt egendomligt allting. Du får väl fråga Beck. Kommissarie Beck har kanske också en son. Ja. Vi har sökt igenom Eriks lägenhet nu, men det finns inga som helst spår efter något vapen. Vi frågade Karin och hennes... Ja, Karin sa att hon hade överhuvudtaget ingen aning om att det skulle finnas något vapen. Jag vet inte om vi kan lita riktigt på hennes uppgifter. Finns det orsak att tro att hon skulle kunna ljuga för oss? Nej, varför skulle hon göra det? Nej, det är det vi undrar också. Visste du att Erik har ett vapen? Ja, visst. Vet du var det finns? Ja, han brukar ha det hemma hos sig. I en låda. En låda? Ja, alltså originalkartongen som det låg i från början. Ja, det måste ju finnas där. Det brukar alltid vara hemma. Måste ju för fan ha något papper att vifta med. Annars blir du aldrig trodd. Dagens rätt funkar alltid. Ja, men snor du på för helvete, klockan är 10 färd. Här har vi tillstånd av jourhavande åklagare och husrannsakan. Det är komplett med stämpel och underskrift och hela baletten. Zürich 1850. Den kärran lär du nog missa tyvärr. Du får ta hand om det här. Spring du, jag väntar. Stanna! Gunvald, han är på väg ner. Ja, men vad fan. Helvete! Släpp ut mig! Vad för helvete sköt den? Jag har inget vapen. Hallå! Fan. Hjälp! Släpp ut mig! Fan! Helvete. Polisen, släpp vapnet! Polisen, är ni poliser? Ja, släpp vapnet. Ja. Ja. Jävla idiot. Släpp ut mig, jag lider av klaustrofobi. Ja, vem fan lider inte av klaustrofobi? Men inte gnäller jag för det. Vad är det som händer? Filminspelning. Vår uppgift är faktiskt att skydda de här människorna, inte häkta dem. Jag vet ju inte ens vad det handlar om. Men nu visade det sig ju faktiskt att det fanns anledning att häkta Broberg. Snacka med Beck. Det var hans idé. Var är Beck? Får jag tala med Beck?
Ja, han är väl kvar i Malmö. Ring upp Malmö Savoy, Bäck. Kommissarie Bäck. Telefon. Hallå, ja? Var det inte underförstått eller till och med klart utsagt att det här spaningsarbetet skulle bedrivas så diskret som möjligt? Jo. Tycker du att det är diskret med vild skottlossning i Stockholm? Nej. Är det inte lite väl starkt att polisen framtvingar häktningen av 2 framstående medborgare som förmodligen är fullständigt oskyldiga? Ja, jag vet inte om den där Helena Hansson är sån framstående medborgare. Men du, däremot så har ni 2 ambassadtjänstemän där uppe hos er i Stockholm. De är från Venezuela. Det behöver du inte bry dig om, det tar vi hand om. Alltså. Ja. Som jag sa till dig tidigare skulle det vålla obotlig skada om delar av Palmgrens verksamhet kom till offentlig kännedom. Vem skulle lida denna obotliga skada? Vem tror du? Samhället naturligtvis. Om det kom ut att man på regeringsnivå haft kännedom om vissa transaktioner skulle de politiska efterverkningarna kunna bli katastrofala. För vem? För vem? Har du läst tidningen idag? Ja, jag har sett tidningarna idag. Då förstår du vilka konsekvenserna kan bli om det kommer ut att man på regeringsnivå haft kännedom om Du, vänta tar du. Det händer konstiga saker här. Jag står just nu och tittar på en kollega från Säkerhetspolisen i Stockholm vars närvaro här jag varit fullständigt ovetande om. Har du möjligen en förklaring till detta? Eftersom det rör sig om ett politiskt mord som kan få vittgående internationella konsekvenser vill jag undvika att få huset fullt av utländska säkerhetsmän som undrar vad vi håller på med. Det måste undvikas. För övrigt angår inte Säks verksamhet dig. Din uppgift är att finna en mördare innan han slår till igen. Och vad är det som säger att han ska slå till igen? Jag. Har du sökt i politiska riktningar? Vi söker i alla riktningar. Sök i en till. Ja, föremålet har alltså kastats i här enligt de uppgifter som vi har fått. Ja, just det. Ja, vi brukar faktiskt hjälpa polisen ibland när de har hittat i landflutna knarkpartier. Med hjälp av de aktuella strömmarna och vindarna så brukar vi kunna ange var partiet har kastats över bord. Så att... Ja, men i det här fallet är det liksom tvärtom. Ja, just det. Här borde det ha flyttat i land. Sydlernacken. Inom en sträcka ska vi säga 2 distansminuter. 2 distansminuter? Ja, 3,5 kilometer ungefär. Jag undrar just vems bil det var. Är det din båt? Ja, än så länge. Är du spekulant? Nej. Jag bor i Stockholm. Ja, det går ju bra att åka båt här också. Det gjorde jag som liten grabb. Jag säljer boden också. Jaha, gör du det? Arbetslös. Ville du något? Nej, jag bara... Nej. Ja, det är fin utsikt här. Ja. Den är ju gratis.
Arminius. Ja. Det bekräftar ju bara vad vi redan visste. Ja, men det är ju i alla fall ett bevis. Det står något här. BS. Bob Smith. Men det är ju det jag har sagt hela tiden. Lejd mördare. Utländsk insmugglad revolver. Och de kommer att slå till igen. Hur går vi vidare nu då? Månsson. I Malmö. Ja. Nej. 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 Linder, Hoffman och Broberg måste väl ha någon idé om vem de är hotade av. Det är bara att fråga Broberg. Han sitter ju häktad i Stockholm. Ja, men Broberg har ju förnekat all kännedom om någon Bob Smith. Ja, men då får vi klämma lite på honom. Polizei. Natürlich, da hätte ich selber drauf kommen können. Geht es um den Palmgren-Mord? Ja. Så jag skulle inte kunna få titta på den där pennan. Diesen? Ja, jag vill bara titta på den. Tycker att jag känner igen det här namnet. Någonting jag kan hjälpa till med? Ja, det här företaget Mercurius Medical, det ingår i koncernen. Ja, Milano. Läkemedel, Ja, export och import av medicinsk utrustning. blod. Ja. Dieser Junge befindet sich in Frankfurt. Dieses kleine Mädchen hatten wir hier in Lund. Sie ist vorgestern gestorben. Das Schlimme an der Sache ist, dass sie durch infiziertes Blut angesteckt wurden. Durch Bluttransfusionen. Mit importiertem Blut. Men vi importerar väl inte från sådana länder? Offiziell nicht, aber es wird umetikettiert. Ometiketterat? Durch irgendeinen Zwischenhändler.
sprit. Blanda som kanske intresserad. Har du haft det här länge? Ja. Alla år. När Erik var liten och jag blev arbetslös. Man ville ha något att göra. Var jobbade du innan? Ja, jag var lagerförman på ett litet företag. Så köpte Palmgren-koncernen upp det där och la ner det. Alla fick gå. Nu är jag förtidspensionerad. Ja, det är fint här. Ja, det är mina initialer. BS. Bertil Svensson. Ja, Erik och jag hade vapnet tillsammans. Var hittar du lådan någonstans? Ja, det kan göra detsamma. Man kan säga att det var locket som hittade dig. Hur fick du reda på att Viktor Palmgren importerar smittat blod? En gång såg jag en härfågel här nere vid stranden. Jag gjorde vissa efterforskningar. Jag kan ju lite tyska. Det stod en hel del i tyska tidningar om det där. Mercurius Medical. Det är ju ett av Palmgrens bolag. Samma kväll var du ute och sköt på skjutbanan. Ja, det var en ren slump. Jag cyklade förbi och hade vapnet med mig. Då såg jag Palmgren sitta där inne på de andra höjdarna. Jag bara gick in och sköt en jäveln. Det var självklart på något sätt. Det bara blev så. Och sen tog du flygbåten till Köpenhamn. Ja. Jag slängde vapnet i sundet. Då satt jag på Kastrup då och väntade halva natten på att komma någonstans. Pengarna räckte till en enkel till Stockholm. Jag drev omkring där hela dagen. Tjuv åkte tåget tillbaks hit. Bob Smith. Ja, det var en typ som jag läste om i en deckare någon gång. Du är från Stockholm, va? Roslagen. Ska vi gå då? Vad tror du han får? 10 år. Han kommer att gå under i fängelset. Broberg kommer att fixa så han inte blir omhäktad. En drös välbetalda jurister kommer att bevisa att inget olagligt skett. Taxin är på väg. Tack. Och Palmgrens utländska affärsbekanta får göra affärer med Hoffman och Mats Linder i framtiden. Det blir enda skillnaden. Och Charlotte lever livets glada dagar i Schweiz. De går alla en lysande framtid till mötes. Hej. Hej. Benny har skrivit en rapport om våld mot tjänsteman. Fingret? Ja, men jag rev den. Han har en del kvar att lära. Din taxi är här. Hej.